Alicia Vikander hyllas återigen för sin klädstil. I US Magazine hamnar den svenska filmstjärnan på tionde plats över årets bästklädda kändisar. Hennes feminina, flirtiga stil gjorde henne direkt till en älskling på röda mattan. Så lyder tidningens motivering, uppger Aftonbladet. I juryn satt bland annat supermodellen Naomi Campbell och på listan syns namn som Sienna Miller, Kendall Jenner och Beyoncé. Men det är inte första gången som Alicia Vikander syns i modesammanhang. Hon har sedan 2015 varit ansiktet utåt för Louis Vuitton och i somras prydde 27-åringen Vogues omslag för andra gången. Skådespelerskan är just nu aktuell med filmen Fyren mellan haven där hon spelar mot sin pojkvän Michael Fassbender.